programmet presenteras av Holmgrens bil. Vi bryr oss om dig och din bil. HVTV presenteras av Invid. Inte sport. Och One Partner Group. Imorgon tisdag möter HV71 Färjestad BK på bortaplan och tillbaka i laget efter skada Alexander Bergström. Berget, hur känns det att vara tillbaka i gänget igen? Nej, kul att vara med grabbarna och få med på matchen och sådär. Det är alltid lite tråkigt att sitta vid sidan om. Ja, vad har du lärt dig av gänget när du har suttit vid sidan? Nej, men de spelar ju fantastiskt bra så att vi bara försöker hänga med dem och hjälpa i den mån man kan. Hur är läget med dig nu då? Jo, men nu känns det bra. Träning i B-hallen idag, hur var det? Ah, det är kallt. Jag gillar A-hallen bättre. Vad har ni gjort? Vad har ni fokuserat på dagens träning? Men ganska mycket fart, intensitet, lite kamp här på slutet. Vi kör lite spelsystem också. Vi brukar gnugga en, två övningar på det nästan varje träning så att det ska sitta och det tycker jag det gör. Det var en ganska svängig match i lördags. Målrik både bakåt och framåt. Du såg ju den vid sidan om. Hur upplever du matchen? Ja, det är frustrerande att sitta vid sidan om och när det går så. Man går mellan himmel och helvete lite grann och man är jätteglad i en minut och sen så är man arg igen. Jag tror att alla som sitter på läktaren känner igen det. Det är ingen skillnad när jag sitter och kollar på matchen. Så man slits mellan hopp och förtvivlan. Annars var det ju en match där HV71 hade fantastisk utdelning, inte minst i powerplay. Fyra kassar. Du som är lite PP-specialist där, Berget, vad säger de om killarnas insats? Jo, men det börjar ju sitta nu. Vi har gnungat på det rätt så länge här nu med system och grejer och det känns som det börjar sitta nu. Annars då, tankar inför Färjestad? Ja, tuff bortamatch. Det är ett bra lag så att det gäller för oss att ta det som ges och följa grunderna och jobba hårt. Det är väl inga hemligheter egentligen. Vad ser du för styrkor hos Färjestad? Nej, men de är jätteduktiga såklart. Bra lag. Bra rakt igenom tycker jag. Får oss backa målvakter så att det blir tufft imorgon. Ja.